Poäng för Emma, tack. För de tekniska elementen, 12,06 poäng. För programkomponenterna, 14,10 poäng. Emma har fått totalt 25,66 poäng i friåkningen, vilket ger sammanlagt 42,02 poäng. Nästa åkare, Gwen Laurman, Thank you.
Vilket ger sammanlagt 42,71 poäng och ligger för närvarande på en första plats. Nästa åkare, Lova Konradsson, Jönköpings SK.